Ja, vi ska ju testa nu Alterhedens blåbärsdessertsås här då. Och jag har en frivillig här på film då. Och han heter Bullenpalten Fläsknubbis Nilsson. Oj, här var det mycket sån här blåbärssås. Vi ska då se. Ser ni blåbärssåsen förresten? Det är lite svårt att se. Oj. Men det här ska man ju egentligen ha då på glass. Men den här personen, Anna, tänk. Smakar det på grädde? Det går visst ganska bra det här. Ja, till och med lite blåbärssås där. Det försvinner helt klart det här. Ja, man kan ju förstå att katten gillar det här eftersom det är en kvalitetsprodukt som innehåller mycket blåbär och lite socker. Och den är ju just till för att skaka om flaskan och sila över glass. Att vissa nu älskar grädde kan man ju förstå eftersom vi sa att han hette Fläsknubbis, men egentligen heter han Pälsknubbis. Lite snälla får vi väl vara i alla fall. Men grädde gillar man.